varför börjar alla väckna dödligt våld från 2012? Om du vill göra en riktigt snygg politisk poäng och säga att våldet i Sverige, särskilt det dödliga våldet, ökar kraftigt, så ska du börja 2012. För att då ökar det bara. Då hade Sverige historiskt lägsta antal fall av dödligt våld. Förlänger du den där kurvan så blir det inte alls någon bra politisk poäng av det här.